Välkomna ska ni vara till en helt ny video. Välkommen till ett garage i kaos. En Porsche Cayenne som står på lyft. Höjning är på gång. Idag blir det lite av ett sånt klipp som jag tycker är roligt att göra. Att vi kommer ut lite i det fria skulle man kunna säga. I en perfekt värld så skulle vi åkt i Cayenne nu och kanske helst haft med sig tältet som jag införskaffat, värmaren som jag införskaffat, hela kittet som jag införskaffat. Nu väntar jag bara på att bilen ska bli klar. Men eftersom inte den är klar så får vi göra bästa av situationen. Och ni vet ju, ja, det är inte så att jag saknar en fordon. Så det finns någonting lite extra jag har som vi ska ta idag. Det kan bli lite småkyligt på vintern om någon är, så därför så är den liksom mer ett sommarfordon. Men den funkar bra nu, man behöver bara ta på sig kläder så funkar det jättebra. Jag tänkte att vi ska åka ner, ställa oss någonstans vid en liten sjö, laga till en grym trevlig italiensk sub, alltså en macka. Ni som känner mig och följer mig vet ju att jag älskar mackor, snabb mat överhuvudtaget, jag är väldigt svag för det här. Så att, nej men, det blir gott, lite natur, en trevlig smörgås, macka, lite vatten, lite avkoppling helt enkelt. Det här ligger lite vid en sjö. Jag tänker att jag möter upp Malin och Rambo där. Så går de dit, så det är inte så långt härifrån. Men jag tänker att vi möts där. Tar en god macka. Och bara njuter lite faktiskt. Så tänkte jag, fan, då är vi perfekt. Ni hänger på. Det är inte svårt än så. Nu tittar vi på vilket fordon vi kommer åka. Offroad. Fyrhjulsdrift. Diffar. Ja, med den här pjäsen, då tar man sig fram. Så jag tänkte, det här får bli våran fordon för idag. Ja, den har varit med om lite faktiskt. Men det ska de vara när de går i skogen. Jag har ju med mig stekbordet. Lite gas. Gasol. Så vi är faktiskt kittade för naturen, skulle man kunna säga. Ja, nej men det är inget mer. Nu åker vi ner till sjön. Och sen börjar vi med våra macka, tycker jag. Välkomna ska ni vara till min... Nej, men hopp i bad istället. Till min trädgård höll jag på att säga. Men det är det ju inte riktigt. Nästan. Ja, det, man kan säga att det blir liksom... Men det är trevligt. Helt vindstilla. Blankt vatten. Jag kan tänka mig att det är en 8-10 grader kanske. Det är inte så himla kallt. Men jag står ändå med mössa och jacka. Det är ju höst. Det är ju höst. Vi befinner oss vid en liten sjö här i Vendelsö. Vi har en hel del sjöar här runt omkring och inte bara det, vi har ju skärgården rätt nära faktiskt. Lite ett skönt ställe att komma bort till. Vi brukar ju faktiskt, eller brukar, men vi har ju haft hästen gått här för sommarbetet. Ja. Och det här är typ som ett litet hundbad skulle man kunna säga. Häst och hundbad brukar, är det här? Hästarna får inte bada här. Men det skiter väl vi, va? Vi har inte bada här. Alltså det är en liten bit bort, men det är fortfarande samma sjö. Ja, precis, det är samma vatten. Ja. Så här är vi och ska göra den här lilla varma italienska mackan. Det här är som ett steg i våran outdoor cooking serie kan man ju säga. Man ser att det ändå är lite kallt så här. Det är inte 8-10 grader. Tror du att det är mindre? Ja. Ja, kanske det. Men hur som helst så är det ändå rätt skönt. Och står man här framför det lilla stekbordet så är det inte så farligt alls. Det är kanske inte den här vi ska med oss när vi ute och åker normalt sett. Den här är lite för stor, så när vi åker sen med Cayennen med allting, så då blir det här lite för stort. Då ska vi ha det här lite mer så här campinggrejer, och det kommer väl komma fram lite mer också på kanalen ju närmare vi kommer ut och kampar, så måste man veta vilken utrustning vi ska med oss här. För där är vi ju, jag är ju helt
Novis. Jag har ingen aning. Men det löser vi då. Ja, det gör vi. Nu ska vi börja med våra macka. Och vi har tagit lite av det vi har hemma. Lite natur, en macka. Jag menar, vad kan gå fel? Och sen, det är faktiskt fredag. Mm. Som vanligt så är det fredag. Det är fredag. Det är fredag. Så vi tänkte vi ha en sån här mellanläge. Och sen så blir det hem och laga mat. Men en liten lunch, brunch. Nej, brunch är frukost, va? Så det måste vara eftermiddags... Mellis. Mellis. En mellismacka. Ja, italiensk mellismacka ska vi göra. Och för att göra den lite roligare så tänkte jag att vi ska sätta lite värme på mackan helt enkelt. Så att det, ja, vi sätter igång. Det här går väldigt fort, väldigt smidigt. Här behöver man inte värma, men det blir mycket godare. Och det vi har att jobba med, det är det här. Det är det jag hade lite hemma, jag tog med. Vi har en bröd, en variant av baguette. Sen har vi lite här magnifico salami och sen någon mer lite pikante. Och sen är det vanlig basturökt skinka hade jag hemma. Lite riven ost som jag tog färdig sen jag gjorde tacos jag kanske förra gången, veckan ja, eller vad. Ja. Lite paprika, lök, lite mozzarella, lite sallad och en tomat. Jag tycker det är det vi får ha och trolla med idag. Samt vitlöks kebabsås, men det är egentligen vitlökssås som jag vill åt. Kebab, det går ju till allting. Men den ska vi ha och krydda upp med. Han var ute och... Han är ute och simmar. Han är ute och simmar. Han tycker att det är skönt och friskt. Så han är inte snorig. Ja. Det vi gör nu egentligen, det är att vi... Nu är det här blir så här lite spontant. Vi har ju liksom inte med oss... Fast det är fantastiskt. Så, ja, absolut. Det är ju så här det ska vara. Så jag skär upp vårt bröd. Normalt så brukar jag vara väldigt förtjust i att vi rostar brödet. Det ska vi inte göra idag på det sättet faktiskt, utan vi ska mer fånga upp smakerna från korven, skinkan och sådär. Så att det liksom, vad kan man säga, suger åt sig. Kan man säga så? Det kan man göra. Så det vi gör det är att vi tar vårt bröd så här. Och sen så tycker jag att vi tar skinkan och så mäter vi ut lite hur det ska vara. Då ska det vara någonting sånt här. Så där. Då kör vi när vi har, tänkte jag. Ser du? Ja, jag ser. Bra, och sen så ska vi ha, vi kan ta den här pikant där. Lite starkare. Lägger vi dit. Så här. Och sen tar vi lite våran magnifico så här. Det är ingen vegetarisk macka på något sätt så då, men det är inte så vi brukar jobba här. Nu ska vi ha lite värme på den där. Lite värme ska vi ha. Inte så. Så tar vi... Lite mer magnifico. Ja, det är ju magnifico. Vi behöver sånt här. Det ska vi liksom vara en... Ordentlig macka. Så. Och sen tar vi den här nu. Vi behöver ingenting mer härifrån. Mm. Utan vi tar den. Och sen så... Nu skulle vi haft lite olivolja kanske eller sådär, men det ja, har vi inte. Men, det, ja, det behövs inte. Lägg ner där. Det kanske ligger lite. Hör att det fräser lite. Ja, det fräser på bra. Mm. Så får den där ligga där. På lite så här medelvärme. Och medan det görs, då tycker jag att vi tar en italiensk öl. Italiensk variant på macka, så passar det ju extremt bra med en italiensk öl. Nu ska vi se hur vi får upp den här. Det brukar alltid vara... Nu får vi se hur... Jag brukar få upp den. Nej, fan. Vi tar den där. Nu öppnar jag upp, det kanske inte vi skulle göra egentligen. Nu känner jag mig som han, du vet, på... Vet du det, i Jönssonligan, han inte får upp sin ölgrej. Man blir här lite panikslagen. Bara, vad fan? Där borta har vi någonting. Här kan vi använda eldstaden. Här kan vi ta i. Här behöver vi inte vara blyga. Oj då. Nej. Och nu, damer och herrar, säger vi skål, ta med fan. Och det är fredag. Och ni vet vad man säger på fredagar. Ni som följer mig på Instagram, och gör ni inte det så fan får ni fan börja göra det. Då säger man på fredagar, då dricker man bira. Vare sig man vill eller inte. Skål. Mm. Åh, fy fan vad gott. Oh, ja. Ludde Djureskog. Han är bror till Johan Djureskog. Han säger alltid
Den första är alltid så jävla god. Och det har han helt rätt i. Den första är alltid så jävla god. Ja, med det sagt så måste vi fortsätta med lite macklagning. Och det gör vi genom nu att skära upp de lilla grönsakerna vi har. Jag har ju faktiskt förberett och skurit upp löken. Jag har skurit upp paprikan. Så det är bara sallad som vi ska skära upp. Och tomaten, eller? Och tomaten. Det här, hade vi nu varit hemma, då hade jag nog velat liksom kanske gjort liksom dressat upp den här salladen med lite rödvinsvinäger och lite parmesan eller någonting för att få lite mer där. Men nu är vi ju här i naturen och då blir det lite som det blir. Så skär vi upp tomaten. Kollar vi. Fram. Vill du ha en tomat? Du får välja. Sitt. Får han välja vilken han vill ha. Vill du ha tomat? Eller vill du ha den? Ja, han vill ha den. Då ger vi den här till hästarna. Jag har smingat den också. Bra. Nu tittar vi till våran macka. Ser att det svänger mellan. Ja. Och då har vi kommit en bra bit. Vi har fått lite yta. Och sen känner här så att har du fått sugit upp lite. Ah, doftar. Hur känner du det här? Känner lite pikant? Du känner det? Ja, det är mycket bra. Så, där har vi våran köttgrej. Skulle nästan kunna ha lite med sig nu. Ja. Då gör vi det tycker jag. Då lägger vi på. Fan, vi lägger på. Inte snåla. Nej, nej. Vi har ju här liksom. Så vi lägger på. Ja, vi kanske ska dra ut det där lite. Och sen tar vi ost. Oj, älskling. Fan, vad gott. Ja, det oj. Oj, du bara släpper. Jag slänger på grejerna. Så. Mozzarella. Mycket mozzarella. Och sen så hade vi ju lite den här sen tacon. Då lägger vi på det tycker jag. Driven. Mm. Och nu kan vi dra på här. När vi ändå har det här uppe. Kör vi lite peppar. Här kan man vara försiktig med salten. Skinka och det där, alla där är ju väldigt salt. Men peppar. Det kan man inte få för mycket på. För mycket av. Sådär. Nu skulle jag säga att vi är väldigt långt gångna faktiskt. Det här går ju som sagt extremt fort. Men det blir också extremt gott. Skål. Det är fredag. Åh, japp. Brödet är varmt och fint. Och här har vi nu då våran... Oj. Ja, och den lägger vi då över lite så här bara. Alltså. Nu skulle vi kunna ha lagt något andra. Och trycker vi till den lite. Så. Sen stänger vi av här. Och då kan vi ju sen gå upp och jobba här uppe på. Här skulle man ju vilja haft en sån här arbetsbänk till, men det har man inte. Då får man ju ta det vi har. Det är väl så. Ja, den ser ju trevlig ut redan nu så har man ju någonting. Men nu bara för att vi ska liksom... vi ska ju... Har lite grönsaker också. Så det där är upp och där ner. Då gör vi så att vi lägger in. Ser ni bra? Ja. Det är huvudsaken. En tomat där. En tomat där. Det här kommer ju bli. Nu förstår ni varför bara gör en. Kommer ni ihåg den här förra gången? Här? Har ni inte sett den? Vi gjorde en macatilje. Den var ju liksom den mätte hela familjen. Den här kommer ju du och jag dela på, älskling. Japp. Yep. För det kommer räcka, jag lovar. Alltså det blir... Jag är övertygad. Ja, jag är mer än övertygad. Så tar vi... Plockar vi lite lök här uppe. Vi tar lite paprika. Den här gullig, gul-orange. Trevligt. Ja, det är väl mer som sådär snacks-paprika. Ja. Jäkligt trevligt. Ja. Jag tycker också att det blir lite trevligare. Med fina färger. Mm. Nu kommer vi behöva lite extra här. Vi skulle gått på, men det kan vi göra så här. Det är ju inte för sent än. Vi gör så här nämligen. Här har vi botten. Får ni se hur det ser ut under. Ja. Jag vill ha lite bröd eller lite dressing här. Så här ska vara lite vitlök. Så. Och sen så lägger vi tillbaka den där åt det hållet. Och sen så toppar vi med lite sallad så här. Det gröna får lite krisp.
Och sen så tar vi lite, den där var ingen kul, den slänger vi bort. Två. Och sen så kör vi lite mer peppar. Vilken macka. Det är en bra italiensk sub. Sen är det bara det roliga kvar nu. Och det är att försöka få upp det här till en liten en normal smörgås. Det kommer bli tufft, men man får liksom trycka in. Trycka in. Det är så konstigt. Och sen så... rullar vi ihop den. Så. Så behöver jag torka mig lite om händerna. Så där. Delar vi från här älskling. Japp. Så tar vi ju kniv. Och det här är ju egentligen mot allt jag står för. Det vet ju ni. Men nöden har ingen lag. Den ser inte så dum ut, va? Den ser jäkligt trevlig ut. Den ser väldigt mum ut. Och man känner väldigt tydligt den här just den stekta aromen, doften som blir från allt kött. Sen har vi ju den smälta osten, mozzarella är ju fint. Här kan man ju välja ut en provolone, skulle ju liksom vara så här också gulligt och bra. Men vi tog det vad det hemma. Då får det bli som det blir. Sen vitlöken gör ju sitt. Här skulle man ju kunna köra bara med majonnäs om man vill göra det, men att på något sätt så får jag för mig att det blir bättre med lite vitlök, italienskt touchen. Men som sagt, ta det några hemma. Och det här är ju liksom, är man fotbollsmatch eller hockey eller vad man nu gillar, någon sport, en par kalla bira och de här mackorna, den här mackan. Ja, då har man vänner för livet sen. Jag gör så här att jag hugger in och känner in lugnet och miljön som är faktiskt helt magisk här. En rejäl tugga. Mm. Fy fan. Den var bra. Ja. Ja, den är för... otroligt mycket smak. Matig macka med karaktär. Och den är helt i min smak. Helt i min smak. Ska jag få vara? Riktigt klassen. Har droppat tabasco. Det är sjukt god. Och är man inte så här att man vill ha den här kicken, styrkan, då går då, alltså man kommer vara jätte nöjd. Men tabasco tycker jag är så här fantastiskt jävla god. Så som tillför väldigt mycket. Det här skulle passa perfekt. Den här kan man servera hemma som en lite pommes frites om man vill också. Eller bara lite vanliga potatischips. Och såklart en kallad. Ja, damer och herrar, det här var en liten variant på outdoor cooking i alla fall. Vi är ute och vi har ändå tagit oss en bit från hemmet. Mer sånt här och jakt och lite mer äventyr kommer såklart dyka upp. Eller kommer det dyka upp på kanalen. Det är lite brett nu. Det kommer bli jakt, det är ju bilar, det är natur, det är mat. Men jag tycker att på något sätt så är det en röd tråd i allt det där. Det är ditt liv. Det är mitt liv som det är just nu. Det jag tycker är jävligt roligt. Jag är glad att ni är med och delar, tittar, supportar och ger kärlek. Det är fantastiskt. Tänk på det här att starka människor ger kärlek, svaga ger hat. Så ni vet vilka som ger hat och vilka som ger kärlek och varför man gör det. Puss på er. Det var allt från mig.